Sådär. Jag ska undersöka om triangeln är rätvinklig. Jag får tre stycken punkter. Och det jag gör först det är att jag sammanbinder, eller jag sätter ut de här tre punkterna i ett koordinatsystem. Och så sen så sammanbinder jag dem med räta linjer. Så skapar jag den här triangeln jag ska undersöka. Och så sen är frågan. Den här vinkeln, är den 90 grader? För det här är ju den vinkel som verkar störst. Och den här längden är ju längst. Och är den här 90 grader så gäller Pythagoras sats. Det jag först måste göra för att kunna använda Pythagoras sats. Det är att räkna ut längderna på den här triangeln. Och det kan jag göra med hjälp av avståndsformeln som ser ut så här. Och då har jag då x2 minus x1 i kvadrat plus y2 minus y1 I, i kvadrat och så sen den där roten ur. Så jag sätter ut också eh, namn på hörnen. Jag kallar det hörnet för a. Det hörnet för b och det hörnet för c. Då blir den här sträckan ab. då. Ab lika med och så tar vi avståndsformeln på den. Och så sen sätter jag i bokstavsordning. Så det där blir min punkt 2 och det där är min punkt 1. Så Då har jag x-koordinaten för punkt 1 som är minus 1, minus x-koordinaten för punkt 2 som är minus 4 i kvadrat. Plus y-koordinaten för den som är 4, minus y-koordinaten för den som är minus 2 i kvadrat. Och så ser vi vad det här blir för någonting. Ehm. Minus 1, sen har jag minus minus, minus minus är 4 Så jag har minus 1 plus 4 Så här får vi då roten ur Roten ur, här har jag då minus 3 i kvadrat Och så sen får jag plus och så 4 minus minus, det blir plus, så 4 plus 2 Det är 6 Sådär Så, och så sen så tar vi nu ska vi se. Det skulle vara också kvadrerat. Sådär. Och sen då så tar vi och räknar ut vad det här blir. Minus tre kvadrat. Det är 9 6 i kvadrat. Det är 36 Så den här sträckan blir då 9 plus 36, Det är lika med 45, Så roten ur 45 lång är den här sträckan AB. Jag nöjer mig sådär. Jag tar inte och Slår ut något värde för den där. För jag vill kunna få ett bra svar. Ja eller nej här. Och då vill jag inte behöva chansa på något sätt. Så jag skriver sådär. Sen tar vi nästa. Den kallar vi för BC. Så skriver jag att BC är lika med roten ur. Tar jag D då som min punkten 2. Så då blir det alltså 3 minus den här. Som är minus 1 i kvadrat. En parentes till. Så i kvadrat. Sen är det plus och så sen är det y-värdet här. Som då är 2 minus y-värdet där. Som är 4 i kvadrat. Sådär. Och sen så får vi räkna ut vad det där blir. Ehm, roten nu. 3 minus minus, minus minus är plus. Så 3 plus 1 det är 4. Så jag har 4 i kvadrat där plus. 2 minus 4 det är minus 2. Så jag har minus 2 i kvadrat. Minus 2 i kvadrat. Sådär, lika med. Och det här då det är 4 i kvadrat det är 16. Minus 2 i kvadrat det är 4. Så här så får jag roten ur 20. Och Det låter jag stå kvar och sen tar jag den här sista som då är sträckan AC. AC tar vi avståndsformeln igen. Vi håller på att bli vana på den nu. Och så sen tar vi det där som punkten 2 och det som punkten 1 eftersom vi börjar med X som den lägsta bokstaven. Spelar ingen roll i vilken ordning vi gör det här men vi får då 3 minus. X-koordinaten där som är minus 4 kvadrat. Plus eh, Y-koordinaten som är 2. Minus minus 2 i kvadrat. Sådär. Och vad blir det här då? 3 minus, minus 4. Det blir 3 plus 4 här. 3 plus 4 det är 7. Så vi har roten ur 7 i kvadrat plus. 2 minus minus, det blir plus. Så det här är 4 i kvadrat, så där. 7 i kvadrat, det är 49. Vi skriver här roten ur 49. Plus 16, det här är detsamma som roten ur 65. Och då har jag fått de här sträckorna. Så om triangeln. är Rätvinklig Gäller Pythagoras sats. Så då har vi att AC i kvadrat är lika med BC i kvadrat plus A, B i kvadrat. Så där. Och Då tittar vi om den här likheten faktiskt gäller. Jag tittar på AC i kvadrat. AC det är detsamma som roten ur 65. Så vi får då roten ur 65 i kvadrat. Som är lika med 65. Och så Sen så tittar vi på eh, högersidan. Det här var vänsterledet vi tittade på först. Så tar jag högerledet lika med då bc i kvadrat plus ab i kvadrat. Vad blir det för någonting? Ja, bc det är ju roten ur 20, så jag har roten ur 20 i kvadrat plus ab som var lika med roten ur 45 i kvadrat. Och Det här blir då detsamma som 20 eftersom roten ur och kvadratet tar ut varandra. Så vi får 20 plus 45 och det här är lika med 65. Så jag får att vänsterledet är lika med högerledet och det betyder att triangeln är rättvinklig. Så.